Tjenare, då var vi här igen. Det här är väl gårdagens bygge då, med lite backlampor här uppe. Som sitter, de är tvungna att sitta på ett järn ut för att komma utanför kapellet där. Men det var rätt okej. Men den upptäckte lite problem med bakdörren här, som vi ska kolla på. Bakdörren hänger ju i de här två gångjärnen. Det övre är ju rätt bra, förutom att hela flygen här är lite lös, men den nedre däremot är värre. Den ska vi försöka fixera ihop med stödfångarna bak. Så det ska vi pilla med nu. Allting blir så mycket mer omfattande. Jag skulle precis visa att den här satt fast. Ja, den sitter ju fast, men flygen var ju lös. Så nu har vi satt en plåt här. En 2 mm som går upp en bra bit upp under här. Svetsa fast lite. Hjälpligt. Nu sitter hela hörnet fast ordentligt. Så nu är vi framme vid det vi ska göra. Gångjärnet här. Så vi hänger på dörren och sen måttar vi in det och svetsar fast det. Det är resultatet här då. Nu har vi sett fast det här, skruvat tillbaka, på med regnskydd och allting. Det ska ändå göras ett ordentligt jobb med rost och målning och sånt i sommaren här, men nu håller det ihop lite här va. Nu håller hela det hörnet ihop på ett helt annat sätt där. Det som föranledde allting här, det var ju installationen av lamporna här, så de måste ju visa nu. Så, det blir nog rätt bra. Ja, det var nog allt för nu. Vi tackar för idag och ses vi en annan dag. Hej!